är min absoluta Ghost Force favorit. Kolla när han jobbar, hans supersmarta strategier, hans supercoola moves. Och blått är även min absoluta favoritfärg. Men Fury står för mycket mer action. Jag vet, han är töntig jämfört med Crush. Hur som helst, kul att ni gillade det. Vi ses på lektionen efter lunch. Vi ska prata om Pharisees den andra. Han är min absoluta favoritfarao. Du, Charlie är ditt största tjejfan. Och jag är hennes största killfan. Så vad väntar du på? Men hon gillar Crush. Men du är ju Crush. Glöm det, Andy. Kom igen, fattar du inte att Charlie nyss gav dig en chans som man bara får en gång i livet? Min pappa? Masken! Du vet, din pappas mask av Pharisees den andra som är Charlies absoluta favoritfaro. Så, du plus masken plus Charlie är lika med kungligt farobröllop! Så låna masken och lämna tillbaks den efter skolan. Ja, men pappa skulle aldrig låta mig ta med den till skolan. Vill du att Charlie ska gilla ditt äkta jag eller ditt andra superjag i blå pyjamas? Okej, har du den? Då gör vi så här. Gå in sist till lektionen och bär masken över ansiktet. Sjukt bra, va? Är det där den helt unika och superdyra masken som din pappa vaktar så noggrant hemma hos er? Tro mig, det här kommer bli helt galet farautastiskt. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.